Mastan står här bakom oss. Det är dags, mastavsnitt. Det är ju ett efterlängtat avsnitt med Mastan. Ni vet ju, ni som har följt det här projektet vet ju att vi har byggt den här bilen för välgörenhet under en längre tid. Och den är ju riktigt maxad i alltså, sitt helhetsprojekt. Alltså, det är så många sponsorer som gått in nu så att det kommer bli coolt när vi ska låta ut den här på Mantorp Park. Yes. Det är ju allt möjligt som kommit in. Senast så var det ju ljudbygget. Ja, exakt. BRL hjälpte oss med hjälp av Askling där och byggde ljud i bilen. Spelar på riktigt bra faktiskt. Mm. Så det är typ det senaste avsnittet ni såg och det var ju ett tag sedan nu. Och kan det vara närmare 2 månader sedan kanske? Ja, men vi vill verkligen lyfta dem som vill göra det här för välgörenhet. Vi gör ju också det här för en god mening. Och idag står vi som sagt här och det är dags för julinställning. Yes, så vi är på Mantorps däckservice. Japp. Och de står ju här bakom oss. Det är däckmoje, sen är däck där borta med. Det är Alex och det är Erik som jobbar här. Så de ska hjälpa oss med en julinställning idag. Mm. Eftersom att vi har ju byggt Karls på den också. Så det är upp till bevis idag. Och se om vi kan justera in det här. Jävlar, vi ser ju. Den har ju fått lite camber har den ju fått. Mm. Det är fränt. Jättekult. Vi kan även inkludera det som har missat hela projektet och vad som är byggt. Det är ju motor som sagt och det är lackering, det är även stylingprodukter. Och vi tänker att vi kan lägga in spellistan i slutet på denna filmen. Ja. För er som har missat då. Ska ni kolla igenom? Ja, 100 kronor för en lott. Vi lägger swishnumret med. Ja, och då behöver vi inte vara på plats för att vinna bilen. Mm. För det blev ju framflyttat nu. Innan snackade vi om att det var 7-8 juli va? Eller augusti. Man flyttade fram det 20 då. Mm. Så att det är det som blev nu på grund av corona och sånt här. Men vi vill ju verkligen säkra att det blir ett evenemang. Och nu säger de ju att det ska bli det. Ja. Så att vi är ju supertaggade. Och också på som sagt, hur funkar coilsen liksom? Vad tror du? Jag tror det är bra. Jag tror det med. Bilen ska ut och köras på fredag så nu var det ett jäkla ryck liksom. Pierre, jag ska köra den på Ekmatikran. Mm. Vi måste ju se så allting funkar. Mm. Allting ska ju lira för den som ska ta över den här bilen sen. Så det blir en liten resa. Ja. 2 dagar. Tror du var närmare 80 mil körning va? Ja. Ungefär. Jag har kört lite på Mantorp och testat. Ja. Allting verkar lira. Så. Ja, ni blir ju de första som får känna på. Ja, det ska bli kul. Ja, faktiskt. Lacken är ju läcker. Jävlar vad den lyser i solen du. Och frågan är Matte, var det så här du tänkte att bilen skulle bli? Nej. Nej. Jag tror ingen trodde. Nej. Men vet du vad jag känner mig extra stolt över? Vadå? Det är de som har varit med och swishat från allra första dagen när bilen kom hem till oss. Ja. Det är ju ett år sedan nu. Ungefär lite mer än ett år sedan. Sen den hämtades. Och det var ju faktiskt många fina själar som redan från början bara, men jag vill ge en liten peng på välgörenhet och jag tror på er. Och, ja, men man blir jätterörd. Coolt är det. Svinkul. Så vi tänkte vi kör en liten flashback då snabbt med filmer på bilen och vad som har hänt. Och sen går vi och presenterar grabbarna för de är lite upptagna fortfarande. Det ser vi här borta. Jaha Erik. Halloj. Halloj, är det du som ska göra julinställning idag? Ja, jag och Alex ska göra julinställning idag. Vad tror du då? Ja, det beror på hur mycket kamberplattor och annat grejer som har satt dit. Vi har sagt det nu att vi tycker det är lite spännande att se hur det ens står på bilen. Ja, om det är.
Nu är bara söker. Jag får ögonmåttet lite. Ja. Ja, men det är bara att köra in den. Okej. Jaha Alex, är det här till vanligheten att få in sådana här bilar? Nej, det är inte det. Det blir lite special blir det. Det blir lite special, vad spännande. Tycker det ser helt okej ut, men säkert åt helvete. Ja, som sagt, nu har vi ju bara ögonmåttet, så det får vi nog time will till här. Det ögonmåttet, det är inte alltid det vi lirar. Nej. Så jäkla sjukt, du säger att du har haft en liknande, fast året innan. Ja, Mazda gang. Men du sa den hade inte samma framtid som den här. Nej. Mina första bilar. Där du. Ja, det var den orörd. Originalfälgen. Fan vad härligt färg eller? Så gjorde du sidepipe på sidan? Nej. Jo, det var förgasade så jag kunde åka göra baktändningar. Då åkte du inte typ en timme och gjort det. Mm. Ja. Så då åkte jag upp i typ 100 så slår jag bara i och sen stängde av och öppnade spelet där. Mm. Det var en låga så här långt typ ungefär. Då var det så varmt, han eldade ju bara istället. Jag tror det var någon som kom och köpte den. Och sen tror han skrota. Åh nej! Ja men vi har ändå haft retur med den här. Det har varit ja men faktiskt extremt välbehållen. Ja men det ser fin ut. Jaha, vad gör vi nu då? Nu ska vi spärra så att den inte kan röra på sig när vi ska börja styra då. Mm-hmm. Så att det blir stor stil. Vet du vad vi saknar? Nej. Den där schyssta ratten vi skulle ha. Ja, det är inte rätt. Oj. Jag vet inte hur det ska se ut här, men... Det blir bra. Det ska vara grönt, ska det vara. Ska det vara grönt? Jajamän. Förutom Cambo då? Ja, den ska vara. Den får vara sådär. Mm. Det är fan maxinet. Kolla vad vi har att justera på. Börjar man alltid bak eller? Ja, precis. Ja. Börjar alltid bak och sen ställer vi fram här till bakom. Ja, kambern kan vi nog inte göra så mycket åt, för det vill ni ha. Sitter inte tån, går ju inte ut så ställer bak här. På tåa är på bristfälligt ditt satt kabel. Vad sa du, en tåa på den? Vi strejpar upp här lite fint. Det kan vi fixa. Jävlar. Fixar vi. Men vad sa vi, det var lite svårt där bak. Ja, det var inte original där, det var inga inställningsmöjligheter. Mm. Så det man kanske skulle ha gjort, vi har gjort ett stag då själv. Men, får man... men fram fanns det ju tåg. Ja, fram det är original. Så det... Men om vi nu säger som vi sa, det fanns inte riktigt någon tåg att ställa bak. För det är oftast den som sliter mycket om man säger. Kambern sliter ju också på sitt sätt, men tågen är den som drar däcket och vilket håll. Mm-hmm. Ska ju ligga mellan gränsvärdet där, helst kan ju ligga där då. Mm. Så det har ju, det är ju max. Minst om inte mellan vad man ungefär ska landa på. Mm. Så lite off ligger den ju, men det är ingen ny bil heller så att det... Nej, precis. Den. Jag tycker man ska göra ställbara stag här. Mm. Bygga. Och då kan du ställa toren då. Var det en stor minus? Var det så ni känner eller? Ja, det är ju... Vad ska man... Det är en uppgift till nästa ägare. Ja. Uppgift kanske till nästa ägare om det inte vi gör det. Ja. Alex sa här precis att det vi kommer göra, det är att vi kommer, den här inställningen som är på högra cambern, den kommer vi flytta så att vi kommer göra så att vänster cambern går ner lite så de ligger samma. Så det är det vi kommer göra nu och sen så kommer grabbarna fixa till toen där fram. Ja men det är skitkul, jätteroligt verkligen, för vi har ju inte så lång tid. Vi åker ju från bilen och står på Mantorp Park. Och guttat sig helt enkelt. Så nu när vi flyttar hit bilen till grabbarna här så är det ju bara andra sidan vägen. Så det är ju jättenära. Det är ju alldeles för nära egentligen. Ja. Eller hur? Ja. Det är typ så vi hade kunnat putta den hit. Ja. Visst. Sen har vi Viktor här. Hej. Du ska ju också vara med på fredag. På fredag händer det. Ja. Ska du få något i kran? Jamen. Mm. Är du taggad? Som fan. Ja. Jag har taggat ett år.
Du har taggat ett år, ja, det har vi med, ja. Vi får väl se om ni vinner eller vem som tar det här. Det ska bli spännande, det är många bilar. Vi måste slå Jonte. Ja, för han var vann förra året med Marcus och det är sant. Så länge vi vinner med Jonte så är vi nöjda. Ja, precis. Ja. Ja, det är bra det. Det är bra det. Ja, jag ser bara däcket står på. Och det är siffror. Det går inte att justera caster på den här, va? Nej. De vinklarna är där de är tyvärr. Men jänken, den har allt. Ja, där brukar gå igenom hästarna. Är du jänkekille? Nej, det är jag väl inte ska påstå. Jag har nog lite blandat tror jag. Jag provar det mesta. Du provar det mesta? Du har ju haft Supra med ju. Jajamän. Jajamän. Saknar den? Ja, det gör jag. Det gör det. Nu går det inte att köpa för pengar längre, så nej. Man vara utan. Vi har ju träffats innan, det vet ju inte folk som tittar, men vi var ju här och kollade på den Supran åt en kompis. Ja, precis. Det var jättenära att han köpte den, och idag ångrar han sig. Ja, och jag ångrar att jag sålde. Det här, vad gör vi nu då? Är det lite justering till? Nu är det lite finjustering på två vinklar där. Ja, okej. Jag tänkte säga att du har ju lyckats få det exakt. Det är bra. Det gör det ju verkligen. Det ligger ju på mitten på båda. Jajamän. Det var bra jobbat. Ja. Nu har vi fått kambern relativt lika i alla fall. Ja. Så gott det går. Ja, gud ja. Och sen tovinkeln är ju exakt. Ja. Så vi får väl ut och prova åka där, tror jag. Ja. Snyggt. Det blev ju exakt på tåen där. Ja. Ja, snyggt. Smidigt. Vad händer nu? Ska jag fixa till cammen? En viss, Alex. Vad tror du, fit for fight? Jag tror det blir bra. Alltså det här var rekordsnabbt. Ja. Men det var jättebra. Ju. Det är lätt justerad bil. Det är tacksamt. Vad kan det värsta vatten ni haft inne då? Hur lång tid kan det ha tagit? Ja, kan det ha tagit. Riktigt tråkiga bilar, det kan vara på 2 timmar. Och herregud, ja. Mm-hmm. Men det som tur var händer väldigt sällan. Ja, yeah. Man är glad för det. Oftast ligger det runt en timme, gör det. Ja. Ja, för det här måste ju ha tagit ungefär en timme, eller vad säger du, Matte? Knapp, va? Ja, vi visste inte alls hur lång tid det här skulle ta. Nej. Min bil tog ju lång tid. Alltså, ja, jag vet inte. Då var vi ju på ett annat ställe, men hur lång tid tog det egentligen för dig? Jag tror du på i 8 timmar. Ja, så det var för att... Och sen när vi körde ut med bilen så trillade ju fan ena slaget av. För det var precis... för lite gäng. Ja, helt sjukt alltså. Kommer ut ett litet papper. Ja, där har vi kvittot alltså. Ni är så himla snälla, så ni sa att ni kunde göra... Men vad sa vi? Balansering? Balansering, ja. Det är ju jättesnällt. Men! Vi hittar inte hylsan. Nej, låshylsan. Det är viktigt. Ja, det är det. Men vi får ju försöka se till och... Ja, men precis. Söka och hämta. Så, men det är jätteuppskattat att ni kan göra det med. Ja, det är klart. För det här gick ju jättesnabbt. Snabbare än vad jag tror man hade tänkt. Ja, men det beror på hur mycket grejer jag har satt i. Ja, ja, precis. Skulle någon ut och testköra... Då är det bara hoppa in. Få lite nostalgikänsla från din gamla. Är det när man kommer upp på 140 ungefär man kommer tillbaka till framtiden? Nej, jag tycker den är så jäkla god alltså. Det var jag tycker om den jättemycket. Och jag är jätteglad, Alex, att ni ville vara med på det här för välgörenhet. Ja, tackar, tackar. Ja. Ja, men det betyder mycket och som sagt, lite som vi även säger, det uppmanar liksom, till att ge en slant för välgörenhet. Liksom. Det är kul att ni vill vara med. Absolut. Ja, ja. Ja, vi hade åka. Jag tror han är lite såld, han vill med. Nu kommer han köpa lott, vet du. Det tror jag. Är du? Är vi tillbaka i framtiden? Ja. Jag var borta en sväng, åker inte dit. Får uppmana swishen. Ja just det, den. Mm. Bilen. Lägger den här nere. Ja, jag lägger den där nere. Ja. Kolla, jag håller den här i min hand.
Vi ser nu att du har approvat den här bilen, eller? Ja. Julinställningen. Jag tycker den går jättebra, bilen. Ja. Inte ens en timme, tror jag. Nej, smidigt. Ja. Nya grejer är lätt att prestera. Ja, nya grejer, ja precis, precis. Det är ju nästan motsvarighet. Det kanske var rekordtid på den här bilen. Ja, nästan till. Det är kul att få den checken med. Ja. Så den som vinner den här bilen ska veta att det var en av de snabbaste julinställningarna på Mantorps däckservice. Ja. Vi får ju tacka. Ja, tacka själva att vi får vara med. Ja, självklart. Det är roligt med att ni vill vara med för välgörenhet, som sagt. Det är något som det gör jävligt mycket, och Katja på Hellas Hjälta är ju jätteglad för det också. Så nu ska du brumma vidare, Matte. Kör 80 mil i helgen. Så glöm inte, kika in grabbarnas sida. Ni har ju både hemsida och Facebook. Yes. Vi lägger en länk i beskrivningen så kan ni gå in och titta lite. Ni har ju både service och julinställning, balansering, kringning. Vi gör det mesta. Vi gör det mesta, ja. Det är liksom, frågar ni snällt så kan de nog göra andra saker med, vet du. Ja. Hoppas att folk swishar då. Swishen för fasen. Ja. Lös det här nu. Ja. Vi måste visa vad bilkulturen står för. Ska liksom, jag bara. Ska du göra det nu? Ja. Ordning och reda på dig. Jag vet att du är såld på den här. Fina Mazda, va? Ja, det blir bra det här. Gött då? Ja. Så har vi. Bra. Hej. Hej. Hej.